Välkommen att fira högmässa idag på Palmsöndagen. Temat för dagen är vägen till korset. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digitala sändningar. Idag följer vi andra årgångens textläsningar. De finns i psalmboken på sidan 1381 till 1383. Kollekten idag är en rikskollekt som går till ACT, Svenska kyrkan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. Kollektvägen för dagen från ACT lyder så här. Genom ACT, Svenska kyrkans fasta aktion, är vi med och delar bröd och liv med våra medmänniskor världen över. Idag tänker vi särskilt på alla de barn, ungdomar och vuxna i Ukraina som just nu utsätts för krigets fasor under den ryska invasionen. Vi ber för fred och vi stöttar med kollekt. Samtidigt fortsätter också arbetet för krisdrabbade människor i andra delar av världen. Vi lever alla under samma himmel. När krig, fattigdom, våld och katastrofer drabbar någon del av Guds skapelse, drabbar det oss alla. Tack för din gåva till ACT Svenska kyrkan. Av omsorg av varandra får vi tänka på att hålla respektfullt fysiskt avstånd när vi rör oss i kyrkan. Det finns fortfarande coronavirus i samhället. Därför vill vi också uppmana er att lämna kvar psalmbok och gudstjänstordning i bänken när ni går. Så en påminnelse om en konsert ikväll klockan 18. Requiem av Fauré av Karlstads motettsällskap. Att vi firar mässa innebär att det också är nattvard. Vi tillämpar intiktion, vilket betyder att vi får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna på klockringningen. Thank you.
I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är här. Fast vi inte hör det eller ser det, så är Gud här. När Jesus kom ridande in i Jerusalem, då hördes det, för människor jublade. Det som tycktes lugnt på ytan var fyllt av kraft, liv och kärlek. Ungefär som havet, som kan se lugnt ut fast det finns en dyning under som är som en obeveklig kraft. Det goda ska segra. Därför leder Kristus sin väg till korset. Palmsöndagen inleder den stora veckan då vi får följa hans väg genom lidande och död till seger. Människorna som möter honom den här dagen, de tar av sig mantlarna och lägger framför honom. Manteln som skyddar och som kan bli nersmutsad av det som möter på vägen. Den tar de av sig, öppnar sig för att bjuda in Kristus i sina liv. Bjuda in hoppet. På samma sätt får vi nu i förlåtelsen lägga av oss det vi behöver lägga av oss för att kunna öppna för det Gud vill ge. Låt oss be bön om förlåtelse. Jag bekänner inför dig, helige Gud, att jag ofta och på många sätt har syndat med tankar, ord och gärningar. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Till dig som ber om förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag. Dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Thank you.
starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Evige Gud, vi tackar dig för att din son blev människa och tog på sig förnedring och lidande ända till döden på korset. Hjälp oss att följa honom i tro och lydnad och låt oss med honom uppstå till evigt liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Då ska vi lyssna till dagens gammaltestamentliga läsning. Jesaja är en av Guds profeter i Gamla testamentet. Det var hans uppgift att lyssna till Guds röst för att sedan bära fram Guds ord till folket. Jesaja beskriver hur han upplevde detta i Jesaja 50 kapitlet, verserna 5-10. När Herren Gud öppnade mina öron gjorde jag inte motstånd. Drog mig inte undan. Jag lät dem prygla min rygg och slita mig ur skägget. Jag gömde inte ansiktet när de skymfade mig och spottade på mig. Herren Gud hjälper mig. Därför känner jag inte skymfen. Därför gör jag mitt ansikte hårt som flinta. Jag vet att jag inte blir sviken. Han som skaffar mig rätt är nära. Vem söker sak med mig? Låt oss mötas inför rätta. Vem vågar vara min motpart? Må han stiga fram. Ja, Herren Gud hjälper mig. Vem kan då få mig fälld? Det blir som utslitna kläder. Malen ska äta upp dem. Vem bland er fruktar Herren och lyssnar på hans tjänare? Som vandrar i mörker utan en strimma av ljus, men sätter sin lit till Herrens namn och förtröstar på sin Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Dagens episteltext är hämtad från Romarbrevet. För Paulus är det viktigt att betona att det är genom nåden och tron vi har fått frid med Gud. Vår relation till Gud beror inte längre på laggärningar. Vi läser vad Paulus skriver till församlingen i Rom om detta i Romarbrevets 5:e kapitel, verserna 1 till och med 5. Då vi nu har gjorts rättfärdiga genom tro, har vi frid med Gud genom vår Herre Jesus Kristus. Han har gett oss tillträde till den nåd som vi nu lever i. Och vi är stolta över hoppet att få del av Guds härlighet. Mer än så, vi är stolta över våra lidanden, eftersom vi vet att lidandet skapar uthållighet. Uthålligheten fasthet och fastheten hopp. Och hoppet sviker oss inte. Till Guds kärlek har ingjutits i våra hjärtan genom att han har gett oss den heliga anden. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Öppna era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Som hämtat ifrån Lukas evangeliet, kapitel 19. Jesus gick framför dem upp mot Jerusalem. När han närmade sig Betfage och Betania vid det berg som kallas Olivberget,
skickade han iväg två av lärjungarna och sa: gå till byn rakt framför er. När ni kommer in i den så ska ni finna en ung åsna som står bunden där. En som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er varför ni tar den ska ni svara: Herren behöver den. De båda lärjungarna gav sig iväg och fann allt vara som han hade sagt. När de skulle ta åsnan sa de som ägde den: varför tar ni åsnan? De svarade: Herren behöver den. Och de ledde den till Jesus och la sina mantlar på den och hjälpte honom upp. När han kom ridande bredde folk ut sina mantlar på vägen. Då han närmade sig staden och var på väg ner från Olivberget började hela skaran av lärjungar i sin glädje ljudligt prisa Gud för alla de underverk de hade sett. Välsignade han som kommer, konungen i Herrens namn, fred i himlen och ära i höjden. Några fariser i folkmassan sa då till honom: mästare, säg åt dina lärjungar att sluta. Han svarade: jag säger er att om de tiger kommer stenarna att ropa. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus rider in i Jerusalem på en åsna. Hur ska vi förstå det? Och vad betyder det att han väljer att rida in på en åsna? Svaret på den frågan är inte helt självklar. Vad vi vet det är att när den kände erövraren Alexander den store en gång i tiden red in i Jerusalem, ungefär 300 år innan Jesus, då gjorde Alexander det förmodligen på sin mäktiga krigshäst Bucephalos. Och när romarna som hade erövrat Israel och Jerusalem typ 100 år innan Jesus, innan den här berättelsen, red in i Jerusalem, ja, då gjorde de det nog med stridshästar och stridsvagn. Så folket i Jerusalem, ja, de var vana, de var väldigt vana med härskare som red in på sina mäktiga krigshästar, sina mäktiga stridsvagnar. Härskare som gillade att skramla med mäktiga vapen för att visa makt och dominans. Lite som med Vladimir Putin som skramlar med stridsvagnar och soldater och missiler. Jag har makt. Jag kan krossa er. Jag är farlig. Och är jag inte också lite halvgalen? Men Jesus, han kommer som vanligt från det oväntade hållet. För Jesus gör ju det. Han kommer ju alltid från det oväntade hållet. Så han rider såklart in, inte på en stridshäst, utan på en enkel, fredlig, liten ung åsna. I ögonhöjd alltså. I ögonhöjd. Inget vapenskrammel. Inga stridsvagnar. Inga svärd. För som Jesus snart kommer att säga lite senare i den här berättelsen, den som tar till svärd förgås i svärd. Att rida in på en liten ofarlig ung åsna i ögonhöjd som Jesus gör. Ja, det var på den här tiden att säga något. Det var att göra ett statement. Det var att säga: jag kommer inte med vapenskrammel som de andra gör. Jag är något annat. Jag kommer med fred. Jag vill er väl. Och inte konstigt att lärjungarna sjunger: välsignade han som kommer, konungen i Herrens namn. Inte konstigt att folket lägger ner sina mantlar.
För folket var ju då liksom nu svältfödda på kungar som inte var som Alexander den store, som inte var som Vladimir Putin, som inte skramlade med vapen, som inte hade grandiosa, förvirrade och galna maktplaner. Ja, folket var svältfödda på en riktig kung, en som inte främst ser till sig själv, utan till folkets bästa, som ser till freden. Och det är en händelse som ser ut som en tanke, att hebreiskans ord för fred, shalom, kan betyda såväl fred som frid. Såväl yttre fred som inre frid. Utan yttre fred, ingen inre frid. Och Jesus är en kung som för med sig såväl fred som frid. Och han är gudskelov, inte som de andra kungarna, inte som de andra härskarna som kommer med krigshärar, hot och vapenskrammel. Att Jesus väljer att rida in på en åsna är ju såklart också lite av gatuteater från Jesus sida. En gatuteater som tydligt signalerar, här kommer kungen för att skapa ett fredsrike. Här kommer kungen som väcker hopp. Och kanske är det som den här texten ytterst handlar om. Hur Jesus väcker hopp i människor så att de till och med lägger ut sina mantlar framför honom. Att göra så på den här tiden, det var ungefär samma sak som att rulla ut röda mattan. När man lägger ut sina mantlar på marken på det sättet, så är ju risken ganska så stor att den blir förstörd, att mantlarna blir förstörda, att åsnans hovar förstör eller skräpar ner manteln. Men människorna gjorde det ändå, eftersom Jesus kom med hopp och glädje. Eftersom Gud alltid kommer med hopp och glädje. Ett hopp och en glädje som vi är i så förtvivlat behov av idag. Där tidigare corona och nu ett brutalt krig har förlamat vår värld. Ett hopp till människor som är trötta på dåliga nyheter. Ett hopp till människor som är trötta på självgoda och halvgalna ledare. Som Alexander den store. Som sitter på sina höga hästar. Bukefalos-kungarna. Och i motsats till de här Bukefalos-kungarna så kommer Jesus oss till mötes på en enkel ung åsna i ögonhöjd. Och hans budskap är att det är dags för en annan sorts ledarskap. Att det är dags för hopp, dags för glädje, att det är dags för en åsnekung. En åsnekung som säger, jag kommer med fred, jag kommer med frid och jag vill er väl. Det är det evangelium vår värld behöver. Ja, det är ett glädjebudskap vår tid behöver. Och därför har vi några biskopar i Sverige tillsammans med kyrkans tidning lanserat en kyrkans klassiker. Jag vet inte om ni har hört talas om det. En kyrklig klassiker handlar om att be, läsa Bibeln, fira gudstjänst och träna sin omtanke om andra. Att göra en klassiker för själen. Och när du klarat av den här klassikern, och det gör du lätt för den lilla är ganska enkel, den stora är lite svårare. Men oavsett vilken du väljer, när du har klarat av klassikern, då bjuder jag dig på blåbärssoppa i Biskopsgården, 100 meter bort här. Så att det är bara att börja, de går att ta när ni går ut på höger sida, på lilla kistan där det finns lite gratis litteratur. Där finns en liten och en stor klassiker, bara att börja när ni går ut här på sen efter gudstjänsten. Eller också laddar ni ner den på Karlstad stifts hemsida, någon av de här två, ni som tittar digitalt. För det är ju dags för fördjupning i evangeliet. Det är dags att börja lära känna den här åsnekungen lite bättre. För Bukefalos-kungarna, de har vi fått nog av. Amen.
Låt oss då stå upp och tillsammans stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får ni sitta igen, och innan vi fortsätter med salmen så vill jag tacka kören stort. Det är fantastiskt det ni framför, och jättehärligt att ni är med. Vi kommer att få höra mer av er nästa söndag. För då är det påskdagen, och då är det också Vox Maria med. Då är det också påsklunch, om ni inte hade hört det. De som vill äta påsklunch då kan anmäla sig till Maria Rydberg, vår husmor. Eller skriva sitt namn på lista här nere. Några av er kommer vi också höra, tror jag, under personsandakterna. För nu är det ju som sagt stora veckan vi går in i, så måndag och tisdag är det personsandakt med sångensemble. Och på onsdag blir det en musikalisk korsvandring med Katarina Hike på orgel och mig som recitatör, med musik av Marcel Dupré. Och ikväll får ni ju inte missa konserten Requiem av Fauré. Kollekten idag är ju avslutning på fastekampanjen till ACT Svenska kyrkan. Så ni får gärna swisha nu under förspelet till nästa psalm, eller lämnar vi utgången. Det är också så att vi har haft ett livslopp ute på Sandgrundsudden. För den som har en GPS i sin i telefon, så har man möjlighet att idag starta vid Solastatyn. Gå in på gpsquiz.com i sin telefon och så gå en vandring. Man kan vinna mat från ICA om man deltar. Förutom att man lär sig mer om ACT Svenska kyrkans arbete. Det var mycket extra information nu, men nu ska vi sjunga psalmen 442. Thank you.
Låt oss be. Gud, vi kommer till dig i bön för oss själva och för andra, för vår värld och vår kyrka. Och vi blir stilla i tacksamt minne över dem som genom döden tagits ifrån oss. Barbro Vivian Andersson, i en ålder av 87 år och 13 dagar. Göran Dahl, 95 år och 6 dagar. Kjell Ivan Konrad Grängmark, 87 år, 1 månad och 9 dagar. Maud Annette Hallberg, 75 år, 10 månader och 15 dagar. Ann Kristina Jansson, 61 år, 10 månader och 2 dagar. Mats Tore Jan-Erik Johansson, 77 år och 7 månader. Karin Ragnhild Jonsson, 102 år, 3 månader och 12 dagar. Kerstin Barbro Nordlund, 87 år, 8 månader och 12 dagar. Rut Ingeborg Olsson, 92 år, 7 månader och 16 dagar. Ella Kerstin Lilian Tungström, 78 år och 22 dagar. Anne Wenzel, 62 år, 1 månad och 11 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i församlingar och kontrakt. Vi ber för vår biskop och för dem som fattar beslut, om din andes vägledning, om öppenhet att gå dina vägar. Vi ber också för den världsvida kyrkan, för arbetet genom ACT Alliance och tillsammans med de kyrkor vi har gemenskap med i Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för Church of England, Diocese of Derby med biskop Libby Lane och bishop designate Malcolm McNaughton, för Church of Ireland, Diocese of Clogher, bishop Ian Ellis, och för Evangelical Lutheran Church in Denmark, Diocese of Aalborg, bishop Thomas Reinholdt Rasmussen. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för att du hör våra böner och blir vår räddning. I Jesu namn. Amen. Så ber vi också den bön som finns i vår agenda, den sjungna litanian. Evige allsmäktige Gud, förbarma dig över oss. Herre, hör vår bön. Herre, hör vår bön. Herre Gud, Fader i himmelen, Herre Guds son, världens frälsare, Herre Gud, du heliga Ande,
för allt ont, för djävulens grymhet och list, för pest och hungersnöd, för krig och världsbrand, för ondskans makter i himla rymderna, för uppror och splittring, för eld och våda, för ond bråd död, för den eviga döden. Bevara oss, milde Herre Gud, genom din heliga födelse, genom ditt kors och din död, genom din heliga uppståndelse och himmelsfärd, i frestelse och fall, i välgång och lycka, i dödens stund och yttersta domen. Hjälp oss, milde Herre Gud. Vi arma syndare beder dig att du leder och bevarar din heliga kristna kyrka, att du sänder trogna arbetare i din skörd, att du med ordet ger din ande och kraft, att du gör ditt namn känt i hela världen, att du enar alla trogna så att det blir en jord och en herde. Att du förunnar alla folk fred och endräkt, att du skyddar och bevarar vårt land, att du välsignar våra hem, att du för de unga på dina vägar. Hör oss, milde Herre Gud, att du tröstar alla bedrövade och svårmodiga, att du undsätter alla dem som är i nöd och fara, att du vederkvicker och hjälper alla sjuka, att du välsignar allt gott verk, att du förbarmar dig över alla människor, att du nådigt har vår bön. Allsmäktige Gud, du som hör de botfärdiga suckar och tröstar bedrövade hjärtan, hör den bön som vi i vår nöd bär fram och hjälp oss så att allt det onda som djävulen, världen och vi själva tillfogar oss genom din andes kraft blir till intet gjort. Så vill vi, frälsta från allt ont, i din församling alltid tacka och lova dig. Genom Jesus Kristus, vår Herre.
öppna era hjärtan för Gud. Vi öppnar våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livet Gud är värd vårt tack och lov. Ja, sannoliken, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han gick lidandets och lydnadens väg för att den som tror på honom ska vara räddad från död till liv. Och i sin nattvard ger han åt det yttersta beviset på sin kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Jag lovar där du, himmelens och jordens Herre, du som omsluter hela skapelsen med din kärlek. Vi tackar dig för den frälsning som du har skänkt oss genom Jesus Kristus. Bered oss genom din heliga ande att ta emot honom när han kommer till oss i sin heliga nattvard. Den natt då han blev förrådd, tog han ett bröd, tackade, bröt det, gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i helighet. Himmelske Fader, skänk oss i denna måltid de välsignade frukten av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Ge oss liv av hans liv så att han förblir i oss och vi i honom. I väntan på Jesu Kristi återkomst i helighet ber vi den bön som han har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp
ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Kom, allt är tillrätt. Oh.
Vi har tagit emot vår Herre Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Vi tackar dig Jesus för att du möter oss i nattvardens bröd och vin. Du gick korsets väg för vår skull. Du delar lidandet, nöden och utsattheten. Hjälp oss att följa dig och bli allt mer lika dig. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänd sitt ansikte till er och giv er fred. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss gå i frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.